Situationen för tillfället är riktigt bra. Tidtabellen håller på alla vis och här håller vi nu på med den här tekniska sidan av den här dockningen och bottenmålningarna börjar snart vara färdiga. Vi kan börja testa olika grejer när rodrarna är loss och propellerbladen är slipade så att allting ser bra ut.